Idag kommer jag reagera på mig själv som reagerar på mina gamla videos. Och den här videon var inspelad i juli 2020, nästan 2 år sedan, och det är dags att reagera på videon. Alltså jag saknar Minecraft-tiden, jag ska inte ljuga. Och jag och Maxa05, om ni vet vem han är. Okej, för mycket. Nej, inte mer av den där ljuden. Av den där videon. De här Minecraft-videosarna är från 2017. Det var när jag startade min kanal, det var riktigt länge sedan. Dålig kvalitet, dålig allting, men ändå lite kul. Det här var min första Fortnite-video. Det här var liksom min första video. Det här var min första Fortnite-video. Ser ni suddigt och dålig kvalitet där? Det här var legit hela videon, kolla ni ser. Jag gjorde inget annat. I början av min Fortnite-karriär, eller vad man ska säga, då streamade jag väldigt mycket. Och det här är den äldsta streamen jag har, som liksom jag inte har raderat. Jag tror jag tagit bort väldigt många streams också, tror jag, inte helt säker. Men jag tänker vi ska kolla, här var min absolut första stream. Jag streamade i nästan 4 timmar, fick 230 visningar. Oj. Så jag tänker vi ska checka den här då. Ni ser längst ner åt höger, det är som min subcounter, hur många subs jag hade då. Jag hade inte ens gjort face reveal här. Och så ser ni hur facecam jag hade. Det är legit typ Simpsons jag har. Och det är alltså, ja. Och titeln här, with facecam. Okej, en ärlig fråga nu. Om ni kollar på mitt hår som jag hade när jag reagerade på det här klippet, och så kollar ni på mitt hår nu, det har blivit så mycket bättre. Alltså nu, jag måste vara ärlig mot mig själv. Alltså shit. Så alltså, ja, okej, hörni, ni får, ja, känna. Har du Larkwell? Fortnite tryhard som alltid. Och jäklar, jag är aggressiv ändå. Här. Din fail. Jaha, min fail. Ja, det var lite. Sen har jag Simpson, kolla. Eftersom jag inte hade gjort face reveal hade jag en Simpson. Jag hade en Simpson så här liksom facecam grej bara för att jag skulle kunna ha i min streamtitel livestream med facecam. Och så jag vet inte, jätte efterblivet egentligen, men ja. Big dog. Hila inte han. Här kan du hila. Ah, shit. Oj. Alltså man var så öppen hela tiden. Man var så tryhard på Fortnite. Jag kommer verkligen ihåg det. Man försökte verkligen så hårt. Jag vill ändå se vad som händer i den här fighten. Alltså jag kan inte tänka mig alltså att jag har varit här och liksom så här länge sedan och nu är jag liksom här med YouTube. Ni ser även subcountern längst ner åt höger. 588 subs hade jag när jag spelade in det här. Och jag skulle aldrig någonsin kunna föreställa mig att jag skulle liksom sitta här idag med liksom 56 000 följare. Så stort tack till alla er som har följt mig så här länge. Jag tror inget händer. Jag tycker vi går över till min stream där jag först visade facecam. Första gången jag visade min facecam. Oh my god, hörni. Just det. Face reveal. Nej. 4, 3, 2, 1. Cringe. Ah, det var jobbigt. Jag inleder med cringe. Ni ser mig 3 gånger nu. Ni ser mig tre stycken mig. Nej. Jävlar, 122 inne. Där. Jag hade 122 tittare. Hörde ni? Det där var jättemycket för mig då. Det är väldigt lågt tack, men. Och så ODX-micken också. Så jag var så obekväm, jag kommer ihåg, så obekväm jag var. Jag spelade på ett pingisbord, ni kan inte se men jag satt och spelade på ett pingisbord, alltså helt ärligt. Ja, missa pingisbordet. Nej, kolla chatten! Nej! Alltså förlåt men jag ser jättestörd ut. Jag kan kolla på min setup-video där jag spelade på ett pingisbord, jag hade ett pingisbord förut. Så jag tänkte vi ska kolla den här. Pingisbord reveal, let's go! We go. Okej. Vi börjar med min spritny. Kvaliteten suger också. Okej. Okay. Skärm. Jag spelade in med min Samsung mobilkamera här. Jag kommer ihåg det. Så här. Jag hade legit en Samsung kamera och liksom gick runt så här och bara hallå. Bred. Sen har jag min mus. Den funkar faktiskt inte idag, men ja. Det här är mitt spritnya tangentbord jag köpte. Jag tyckte det här var roligt. Ganska nyligt. By the way, förlåt för jag spelar in min mobil just nu. Nej men egentligen det här är inte min setup, okej?
Där inte. Va? Alltså, vad sysslar jag med? Det här är inte min setup egentligen. Här har jag ett PS4. Jag tyckte det här var roligt. Ganska nyligt. By the way, förlåt för jag spelar in min mobil just nu. Nej men egentligen, det här är inte min setup, okej? Här har jag ett PS4, jag använder inte det. Det här är inte min setup, men här är mitt PS4. Ja, du fattar. Ofta jag reagerar typ likadant då som nu. Here is the real setup, okej? Ja, det var ju då fan inte mycket bättre. Det var ju fan. Va? Det här är ju sämre än den här jag visade i början, skojar du? PS4. Ja, du fattar. So here is the real setup, okej? Här är mitt PS4. Ja, du fattar. So here is the real setup, okej? Vi kan börja med min mic, en ADX mic. Allting som 150 där kronor kostar den. Typ, köper någonting. Jag tror inte ens det finns. Hör ni ljudet? Det brusar. Det här tangentbordet följer med min gamla dator, tror jag. Jag spelar på kontorstangentbord, ja det gjorde jag. Så att det är ingenting att ha. Och så... De där håller den, kolla. Ni ser, det är nästan likadana, men de här är, vad heter det... Nu rappar man Steel Series, let's go. Blåa här, då. Det ska vara Steel Series. Jag råkar ge sönder mina gamla, alltså som ni ser nu på videon. Sen har jag de här hörlurarna. Ett par Sony-hörlurar. De kan vara trådlösa, som jag har sladd i bara. Tycker det är bättre. Sen har jag min mus. En SteelSeries Rival 700. Jag kunde inte uttala SteelSeries. Sen har jag den här skärmen som jag har typ Discord stream på och sånt. Discord stream och sånt. Och så Fortnite. Den här skärmen som main. Och sen har jag den här skärmen som main. VA? NEJ! NO WAY! Jag reagerar exakt likadant på den här videon som jag reagerar nu. VA? Oh, vad sjukt. Den här skärmen som main. Så har jag den här skärmen som main. Jag har den här skärmen som main. Så roligt. Den här skärmen som main. Skärmen typ där jag spelar allting. Så vi lyfter den här partiet. Oh yeah. Det är typ basically allt. Sen har jag min dator här. Ska jag försöka komma åt den. Jag ställer det så konstigt. Kolla. Jag har samma dator nu. Jag har två pingisbord. Eller så här, två delar av pingisbord i mitt rum. Varför? Pingisbord, ni som undrar. Så här ser jag har samma dator nu. Bara att jag bytt delar igen. Så den är bättre. Jag har nytt grafikkort och processor. Och kylare och typ allting. Jag kommer visa min kabeldragning nu. Så... stäng av skärmen. Jag vill inte se min kabeldragning. Åh fy. Eller vet du det? Åh fy. Jag får rysningar. Alltså, jag vill om ni ser. Oh my. Jag fick på riktigt rysningar att se min kabeldragning. Min kabeldragning är faktiskt bättre. Den är inte. Vänta, jag ska kolla så jag inte ser något fel här. Okej, nej, den är typ lika dålig. Den är lite bättre. Jag kan slänga in en bild ifall ni vill se. Här är min kabeldragning. Det är ingen kabeldragning. Man kan se så. Det är bara allt uppslängt. Sen jag ska visa. Jag glömde. Jag ska visa min cam. Cam? Eller min kamera. Man märker också att jag liksom uppgraderat mitt rum. För videon som jag reagerade på i reagera videon. Så ser man rummet och sen ser man rummet i bakgrunden på videon där jag reagerade. Och sen ser ni mitt nya rum här. Vilket rum tycker ni är bäst? Det här rummet? Eller mitt absolut första? Eller det jag reagerar på? Kommentera. Jag tycker det här är i alla fall. Det här är fett coolt. Är min kamera? Hej. Det var basically Logitech C920. Alltså man ser inte sånt. Det här är typ, alltså ser ni vad det här är? Eller man ser ju, ja det är två skärmar men jag ser inte vad, alltså. Det är jättedålig kvalitet. Ja, en skärm och det där en till. Så dålig kvalitet hade. Det är det man ser. Tänk vi kolla om vi hittar en till gammal video. Innan jag startar den här videon, det här är en video där jag och en kompis går in i random fill på squads. Och trollar någon liten grabb på engelska. Och den här, när jag väl spelade in. Nej, vad cringe. Nej, jag kommer ihåg det här. Urkass, alltså den var verkligen. Nej! Sämst. Jag blir bättre på engelska, men jag är fortfarande inte jättebra. Men jag tycker vi startar. To your mom. Nej, att jag sa det där ens, alltså. Vänta, när var. Jag hade 2000 följare när jag spelade in den här videon. Åh, oh, shit, hörni. Jag har ingen vapen. Inte du, smart skalle. I get him. Oh, I get him. Die. Det var jävligt fult uttal. Alltså ni fattar ni, det här var jag för något år sedan. Oh my god, oh, yeah. No, give. No, this is mine. No, give.
Thank you. No, give. I got vad taskig jag var. Okej, if you give me bandage first. No, first give that thing. No. Varför gjorde jag ens till min röst? Jag fattar inte. No. No. Saika. If you drop me No, give it. Serious. Can you no, give... I'm gonna revive you. Give Don't it. Cry, please. Can you give me the shotgun, please? Hello. We can trade. We can trade. I drop my RPG here. You drop your bandage there and bandage. Run, okay? I drop my bandage here. Bandage first. Yeah. Kolla nu. Jag kommer psyka han. Kolla. Psyk. Så blåst. Psyk. Give. You grab my RPG. What? I don't have an RPG. Give. No, I don't have an RPG. Give. I got more bandages. Give the RPG or I give it to Pyko. Leo, ifall du dör, då Take it. Visa att jag inte är så dålig som du var på den där videon. Jag tror jag låtsades alltså, vara en default. Det får jag default skin någonting. Jag skäms, alltså jag var så dålig på engelska. Vad gör jag ens med i den här videon? Jag typ trollar runt bara. Got him. Oh, I think he's glitched. I drop it to you. Vi bråkade hela matchen om den där RPG:n alltså. You have it. No. Give. I have this. Give now. Stop crying. Kompis. Frisco, den där sa var stop crying typ. Ah, Kingan. Nej, vad dum jag. Vad gör du? Got my RPG. Vad skäfte du med? Give it back now. What? Fuck you. Oh, you're stuck. You're so bad. Vad dum jag var mot han. Alltså på riktigt! Alltså fan! Hahaha, min kompis lackar. Det är låga våler! Alltså nu är du stuck. Resa mig, Leo, fort då! Dan. Alltså nej, jag skäms. Det här var jag. Så kul ändå, jag saknar gamla Fortnite-tiderna. Jag tar det gröna kastan. Men... Okay, drop the bandages first. I will resolve you when you have dropped the bandages. Drop them first. I'm not. I can't drop anything. Yeah, you can. I can drop. Take the RPG if you want. You can take the RPG. I can't grab that. Yeah, you can take it. Thank you. Det där var hela videon nu. Jag hoppas ni gillar den. Glöm inte att tumma upp. Precis som jag sa där, videon är nu slut. Tack för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas inte ni vill ha en till sån här del, för jag vill helst inte spela in en sån här. Så vi syns i nästa video.